En reducerad skara här. Hoppas att resten är upptagen med att plugga inför tentan eller något annat hittills. När det gäller tentan så tänker jag bara nämna att kursen har gått några år. Så att det finns i Git-repot under katalogen exam. Jag har varit nu med 8 gamla tentor med lösningar i allihop. Så att om man prickar på någon godtycklig av de här så har man dels själva tentatesen som en pdf-fil. Som alltid ser ungefär likadan ut. Och sen så finns det lösningar, lösningsförslag kan man väl kalla det. Som är små Haskell- eller textfiler som beskriver dessa. Så det finns gott om material att öva sig på inför tisdagen. Tisdag eftermiddag någonstans på här verkar det vara som tentan ska vara. Och ja, om det är frågor inför tentan i förberedelserna så finns ju övningspass både idag och senare i veckan. Och förstås, ni kan ställa frågor här och nu under föreläsningen också. Så. Jag tänkte fortsätta från föreläsningen för en vecka sedan. Jag alltså hoppar över Laplace en liten stund nu och pratar tillbaka till vektorrummen. För att vi hade placerat Laplace lite grann tidigare så det skulle vara mer tid på att öva på den biten. Men jag ska få avsluta ett par saker där. Så det jag tänkte göra är att göra lite live-kodning där vi implementerar matris vektor multiplikationen med representationen som vi pratade om där, med funktioner som vektorer. Och det är mest för att känna igen sig att det inte bara finns svarta tavlan utan det finns en programkod också i bakgrunden. Men en minut, svarta tavlan som man minns var vi var. Och det är att vi har ett vektorrum V, vi har ett vektorrum W och vi har någon slags homomorfism H däremellan. Och i fallet med vektorrum, det homomorfismen måste vara är en linjär transformation. Vilket innebär att den måste bevara. Där kanske jag frågar, vad är det den måste bevara? Vilken binär operator måste den här transformationen bevara? Som vi har i signaturen för ett vektorrum. Ja. Addition, precis. Vi har ett plus i vektorrum V och vi har ett plus i vektorrum W. Och om vi applicerar H före eller efter så ska vi få samma resultat. För att komplettera, vi behöver också för alla konstanter, eller vi kan säga alla skalärer S, så behöver vi ha en samma funktion, ska vara en transformation från scale. Alltså en homomorfism till. Och slutligen, vi behöver bevara nollan. Och det vi sammanfattat det här som det som är kärnan i det hela, det är att om vi applicerar H på en vektor som är summan av ett antal VI, scale, vad tydliga, scale, VI, EI. Det är summan då i upprepade användningar av additionen i V. Kanske nolla. Då efter ett par stegs transformation så blir det här en summa av scale W V I H av E I. Alltså
Vi har knuffat h-funktionen in förbi summan, vilket är egentligen i princip den här säger, att det kan gå innanför plus 0. Och sen kan vi också ta den innanför scale, så att vi flyttar h från halvvägspositionen till längst in. Så att eftersom vektorrum är sådana att varje vektor kan skrivas som en linjär kombination av basvektorerna, så betyder det att det enda vi behöver veta för att applicera h på vilken funktion som helst, eller vilken, ja, vilken vektor som helst, är vad som händer om vi applicerar h på de basvektorerna i det rummet vi kommer ifrån. Och då representationen av det brukar man tänka sig som en matris. Så att h av e1 är en vektor som vi kan skriva som en kolumn i en matris. Och h av e2 är h av e1. Så vi vet var basvektorerna mappas, så har vi all information vi behöver. Vi bara lagrar de vektorerna, resultaten här, så kan vi sedan skala om dem och summera ihop dem för att få reda på vart vi ska ta vilken vektor som helst. Det är liksom grundidén. Och vi gjorde exemplet med derivata av polynom förra gången. Och då fyllde vi den här kolumnen med derivatan av konstanta funktionen, sen av x kvadrat, av x upp till 3, som representerat då som listor av koefficienter. Och då får man en matris som kanske inte är bästa sättet att derivera polynom, men det är i alla fall ett exempel på en linjär transformation. Vi kommer i andra halvan att se fler exempel på linjära transformationer, men nu ska jag först se om vi kan implementera detta. Så först så har jag hittat på en liten klass här bara för att det blir lite enklare att arbeta med det, som är då, vi pratar om vektorrum över en finit domän. Så den här finita domänen, alltså ett antal tal, oftast är det ju indexerat av siffror, är bara en lista av alla värdena. Och vi hittar på en ny typ som vi kallar för G. Och i det här fallet har jag ett sjudimensionellt rum indexerat från 0 till 6. Så jag hävdar då att den här finita domänen är g av 0, g av 1, g upp till g av 6. Så det finns, om jag nu bara testar detta och säger vad är finite, finite domain, så säger jag den är generell, men om jag hävdar att den ska ha typ en lista av g av int. Oj. Ja. Den hade inget index, lista av g helt enkelt. Så har den värden g0 upp till g6. Det är bara en liten hjälpfunktion. Jag har en annan implementation av finite i lecture notes, men det är bara en praktisk approximation här. Okej, och sen så pratar vi om att man kan använda funktioner för att definiera vektorer och matriser. Så då säger jag att en vektor med skalärtyp S och indextyp C, i det här fallet för kolumner, för jag vill hålla isär på matriserna kolumner och rader, är bara en funktion från C till S. Och vid det här laget så är det nog kanske bra då att ta något exempel. Vektor 1, som ska vara typ vektor double, det är så skalärerna då, och sen G. Så det här är då i praktiken en funktion från G till double. Faktum är att jag brukar alltid ha, ska se om jag har real med här någonstans. Ja, det har jag. Vad bra, då kan jag skriva real istället. Double. Det känns alltid lite så här småsmutsigt att använda double. Om jag skriver real så skulle jag kunna tänka mig att det var riktiga reella tal någonstans. Och sen dessutom så kan man byta ut en enkelt mot rational om man vill testa någonting exakt. I alla fall. En vektor över skalärerna reella tal och indexmängd g med 7 element. Hur kan vi skriva ett värde på en bara någon testvektor, vilken som helst?
något förslag? Vi vet att det är en funktion i alla fall. Så vi kan ju alltid börja så där om vi vill. Jag skriver lilla g här av typen stora g, eftersom vi vet att det är en funktion från g. Som om vi nu delar på fönstret kanske kan ta med definitionen av g också. Där hade vi g. Ja. Mm. Ja, okej, okay, då kan vi göra en mer generell funktion. Vi kan göra vi kan göra så här from list, som tar då en lista av A kanske till en veck A G, någonting sånt. Om vi nu gör det specifikt för den här G-typen. Så from list XS är lika med, ja, det ska vara en vektor, så den ska ta en funktion från G. Vi kan mönstermatcha här på G, G lilla g kanske. Och då ska vi indexera. Nu har vi ett värde mellan 0 och 6. Då kan vi ta XS på position G. Och så kan vi då säga from list 1, 7, 3, 8, 4, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, ja, någonstans. Vi kan ju fundera också, vad händer om listan har fel längd? Vi kan göra så här. Haskell kommer inte att klaga. Och så vill vi veta vad V1 är. Ja, vi kan ta V1 på G av 6. Då säger den index too large. Men säger vi till exempel G3, så funkar det bra då. Så att det är ett sätt att bädda in, men göra en praktisk syntax rent ja, pragmatiskt sätt. Vi kan stänga in några nollor här till exempel. Så att vi, men den är inte, så att den kommer inte ge fel meddelande för att vi har fel längd på vektorn. Men visst, nu har vi en generell hjälpfunktion from list som ifall listan är lagom lång, det vill säga minst 7 element, så kan vi få ut en 7-dimensionell vektor ur den. Men om den är längre än 7 element, så kommer den här funktionen aldrig att indexera på den positionen, eftersom typen G som vi hade här uppe har, ja, det är väl kanske inte uppenbart, men det är tänkt att använda den som en representation av en delmängden 0-6, kanske dagnummer eller något sånt i veckan. Okej, okay, bra, nu har vi i alla fall någonting konkret. From list gör de en lista till en funktion, men V1 är verkligen en funktion. Det är inget annat. Så det enda vi kan göra med V1 liksom är att applicera den på några utdata. Okej, okay, så det är ett exempel på en vektor. Och så kan vi tänka oss, okej, okay, vad är en matris? Ja, man kan ju representera det på många olika sätt. Här så väljer jag att representera det som en funktion som från rad nummer ger mig en vektor. Så att vektorn kommer sen, givet en kolumnnummer, ge mig ett tal. Så givet en rad och en kolumn, så att eftersom veck här är definierat som också en funktion, så i praktiken är det här funktion av typ R till C till S. Tre typvariabler. Men jag har liksom intentionen att R ska vara på något sätt radnummer, C ska vara kolumnnummer och S ska vara en skalär som vi får ut i matrisen. Okej, okay, så standardoperationer på vektorer, förutom addition och sånt som vi pratade om redan förra veckan och implementerade också, är ju det som brukar kallas för skalärprodukt. Och skalärprodukt är när man tar två vektorer och så väver man ihop dem tills man bara får en enda skalär. Så att vi kan försöka oss på då att definiera skalärprodukterna. Och jag har givit typsignatur här. Alltså jag har tänkt mig att för varje ändlig indexmängd och varje numerisk typ S för skalärerna, då ska jag kunna liksom väva ihop dessa två. Det skulle förstås gå att skriva kod även i det oändliga fallet, men det är svårt att få summan att terminera. Om jag har en oändlig summa, så får den ju hålla på i alla oändliga tills den får ett enda värde ut. Så därför har jag krävt att den ska vara finite här.
Så att dot, som i dot product på engelska, tar då två stycken vektorer, v och w. Kom ihåg att de är funktioner. Och jag vill då fylla i högerledet här. Jag vill att det ska bli en skalär, som är ja, den klassiska definitionen av matematiska definitionen av skalärprodukt. Så någon som har något förslag på hur jag kan uttrycka det Haskellmässigt? Det finns i alla fall två grundoperationer, och det är produkt och det är summa. Jag måste kombinera summa och produkt på något sätt här. Så att vi kan i alla fall tänka oss, om vi vill använda funktionen summa som finns inbyggt i Haskell-preluden, i så fall då vet vi att vi måste producera en lista av S för att kunna sen applicera sum på den listan och få ett S ut ur den. Så att om det är sum av någon slags lista XS här, så måste XS ha typ en lista av S. Så då kan vi ju säga, okej, låt oss säga, anta att vi har XS lika med någonting. Då har vi liksom kommit ett steg närmare. Då är frågan, hur kan vi bygga upp en lista av de termer som vi vill summera för att få skalärprodukten? Något förslag? Ja. Ja, list comprehension med. Så V. Ja, okej. Okay. Så att något ska skrivas här, men det ska vara för alla index i som kommer från finite domain. Någonting sånt. Och så, vad ska vi göra med detta i? Ställ det där, så, är vi klara? Vi har inte använt W än så länge. Just nu är det summan av vektorn V då, så det är ju alltid något. Jag menar, jag tror att den typcheckar, så den fungerar nu, men den gör inte det vi kanske vill. Vi vill också väga in W på något sätt. Någon som har något. Vad mer ska stå i den här list comprehension basen? Ja. Och så vi får ett värde. Ja. Och så är det multiplicera. Ja, V gånger W, precis. Så för alla i domänen så vill vi multiplicera den IT-komponenten av V med den W, med den IT-komponenten av W. Och då får vi ihop en lista, och den listan kallar vi XS, och så summerar vi den. Så det här bör vara en fungerande vektor. Vi kan testa vad som händer om vi skriver dot V1. Och då måste vi avgöra om det här är korrekt då. 1 i kvadrat. Alltså vi har den här vektorn, 1, 7, 3, 8. 1 i kvadrat plus 7 i kvadrat plus 3 i kvadrat plus 8 i kvadrat. Det kan vi i och för sig testa här då. 1 gånger 1 plus 7 kvadrat plus, vad sa jag faktiskt, 3 kvadrat plus 8 i kvadrat. Oj. Ja, det verkar ju stämma. 123. Vi kan också prova något annat. Vi kan göra dot from list 1 1 1 1 1 1 1 med 2 2 2 2 2 2, någonting som vi vet var den borde. Oj, det var inte riktigt rätt. From list av den och from list av den. Okej, okay. Så 1 gånger 2, 7 gånger, det blev 14. Ja,
Okej, okay, så varför definierar jag skalärprodukten? Jo, för att den kan vara användbar i matrisvektormultiplikationen. Men först vill jag bara utnyttja en sak som en liten transformation. Så den här definitionen fungerar, det är inget konstigt med den. Men när det är en sån här list comprehension, om jag vill bli av med den och använda map istället, så kan jag skriva istället map lambda i till detta över finite domain. Det blir precis samma resultat. Jag bara har en annan syntax för det. Jag använder inte den utökade syntaxen för list comprehensions då. Och här så kanske vi känner igen den här uttrycket. Alltså en funktion som multiplicerar v, IT-komponenterna v och w, IT-komponenterna w. Det är precis den här funnum-inst, den här instansen av multiplikation för funktioner som vi har använt i ett antal olika tillfällen. Så vi kanske faktiskt förkortar det här till v gånger w. Eftersom v och w är funktioner och jag har definierat en num-instans för funktioner. Nu ska vi se om jag har importerat den bara. Ja, okej, okay, det har jag. Så jag kan alltså mappa funktionen v gånger w över den här finita domänen. Och sen summera upp den. Så att om jag nu tycker att det här är en ganska kort uttryck redan, så kan jag ju förenkla mig där. Och här har jag skrivit redan i förväg de här typsignaturerna som man känner igen. Att den multiplikationen som görs mellan två vektorer och ger en vektor ut, det är den multiplikationen jag använder här. Alltså instansen av multiplikation för funktioner. Och det här är dess definition. Och notera att det är en, man skulle kunna kalla det för en vektorprodukt. Det är ju inte skalärprodukten, för den ska ge en skalär ut. Men det ger alla en vektor ut. Och det är inte heller kryssprodukten som tar två tredimensionella vektorer och ger ut en annan tredimensionell vektor. Utan det är en punktvis multiplikation bara. Men det råkar vara den som vi har använt tidigare. Och det blir en ganska kort och enkel definition på det, så det kan vara smidigt. Okej, okay, då har vi en enradare för skalärprodukt. Då kommer vi till det som är på något sätt det huvudsakliga saken som jag utlämnade från förra föreläsningen av vektorrum. Nämligen hur multiplicerar vi en matris med en vektor. Och jag har börjat här med att definiera typen. Så vi vill ha två stycken ändliga dimensioner för kolumnerna och för raderna. Och så vill vi då ha en matris över en viss skalärtyp S. Jag skriver num som typklass här, eftersom det enda vi behöver för att definiera matrismultiplikation är addition och multiplikation. Vi behöver inga ingen division faktiskt, annars hade det behövts fractional. Okej, okay, så den tar en matris med C som kolumnindex, typen R för radindex. Och sen har vi en vektor här. Och här skulle man ju då kunna blanda ihop det lite grann. Men förhoppningsvis kommer typcheckningen att korrigera det sen. Men någonstans vill vi måste multiplicera med en vektor av rätt dimension. Så har vi en vektor över samma skalärer. Så S måste vara S, det kan inte vara S prim här. Och C behöver stämma överens med kolumnerna i matrisen. Så om vi nu försöker titta på det här exemplet. Så om vi nu ser att den här har typen mat S. Var det R före C eller? Ja, där kan jag se. CR. Och så bara för att vara någorlunda konkreta, bestämma oss för ett visst antal kolumner och ett visst antal rader. Vi ser att det här är C lika med 4. Nej, vänta nu, sorry. Kolumnindex är den som C står för. Hur kan jag välja en viss kolumn? Så att för att välja kolumn så är det den här sidan. Så att här kanske vi har ett fyrdimensionellt rum. Här kanske vi har ett tredimensionellt rum. Och då har vi alltså då kolumnindex. Jag skriver ut det. Kolumnindex har fyra olika värden. Jag måste
måste välja vilken kolumn det ska vara i. Och radindex ska vara något annat. Jag tror att det är med 3 bara. Notera att när jag säger att jag pratar om att kolumnindex är 4 och 3 så menar jag då egentligen kardinaliteten av mängden som vi har här. Så C ska vara en typ som har 4 värden och R ska vara en typ som har 3 värden. Okej, så vad för slags vektor, om vi bara försöker tänka tillbaka linjär algebra, vad för slags vektor är det som vi kan multiplicera den här med? Då brukar man ju tänka geometriskt sett, om vi gör en liten version av den här matrisen är nu här, så brukar man ju ha en vektor här uppe och så brukar man få resultatet här. Jag ska se till att den faktiskt är lite bredare än den här hög. Så vi behöver se till att det finns möjlighet att göra den här summeringen. Så om det nu finns 0, 1, 2, 3 i den här matrisen och säg 1, 2, 3 och 4 här, så behöver det i alla fall finnas lika många värden på den ledden som det finns värden på den ledden för att det ska gå ihop summeringen. Så att den här dimensionen, om vi nu kallar den för C, måste stämma överens med den här dimensionen. Och om man ser geografiskt då, den här dimensionen, R, måste stämma överens med den här dimensionen. Och det är det jag försöker uttrycka i typen. Så från en matris med ett antal kolumner och rader och en vektor med C-värden, så ska vi få ut en vektor med R-värden. I det här fallet så är C var då lika med 4. Det där C-et och R var lika med 3. Så om man jämför det här med att bara använda listor, alltså vi skulle kunna ha skrivit här att en matris, jag gör det inom kommentar istället, en matris är bara en lista av S, typ en fyrkantig sak, och det här skulle vara en lista av S och det här skulle vara en lista av S. Då ser ni enast att vi får väldigt mycket mindre typer, vilket också betyder att kompilatorn kommer att kunna ge oss mycket mindre hjälp med om vi gör fel här. För att om vi håller isär, det känns som mycket kanske med 3 typvariabler, men om vi håller isär dem så kommer vi att kommer kompilatorn att klaga på oss om vi gör fel i dimensionerna. I alla fall. Implementationen kommer strax. Och specifikationen är ju någonstans här. Det vi sa att H, som ska vara en linjär transformation, den ska ta en vektor till en vektor. Det är alltså mull matt vekt av ett argument av M. Ska jag fylla på här. Om vi lägger till ett argument till den här funktionen, då blir det en funktion från vektor till vektor. Så att det är det som är H, så att säga. Vi kan väl kanske skriva det i någon slags kommentar här. Att H är lika med mull matt veck av M. Vi försöker uttrycka en linjär transformation med hjälp av en tabell av värden som vi ska kombinera på något bra sätt. Och nästa argument till den här funktionen är ju då en vektor. Vi kan fylla på den också. Det är lite att kalla den V. Så har vi kommit 2 steg. Vi har matrisen M i vår hand och vi har vektor V i vår hand. Och den här vektorn har faktiskt typ veck SC. Sen har jag hävdat någonting här som vi måste se om vi kan hålla med om. Så saken jag försöker komma till här är att i någon mening så är matrisvektormultiplikation på något sätt glorifierad skalärprodukt. Liksom upprepad skalärprodukt. Det är liksom skalärprodukt man gör upprepade gånger när man håller på att följa fingrarna där. Så jag vill använda dot. Men för att kunna använda dot så måste jag hitta en till vektor av samma typ. Veck SC. Så låt oss se vad vi kan hitta av det vi har.
Så vi har en matris SCR här. Och så låt oss se vad den typen är lika med. Så vi har en definition där uppe. Det står att den är R till veck SC. Så vi kan alltså se en matris som en funktion som givet en rad ger oss en vektor. Här har vi tänkt på det precis åt motsatta hållet. Här har vi sagt givet en kolumn så har vi en vektor. Men vi kan lika gärna titta på det åt andra hållet. Givet en rad så får vi en vektor. Givet en kolumn så får vi en vektor av längd 3. Givet ett radnummer så får vi en vektor av längd 4. Och där, det man ser direkt här då är att om vi har ett visst index, en viss rad, så kan vi applicera m på den raden och då har vi en vektor i vår hand. M är alltså en funktion av två argument, applicerar inte bara ett argument. Det som är kvar är en funktion som tar kolumnnumret, så att det är en vektor också. Så det verkar troligt att vi någonstans i det här istället för error vill skriva m av r. Men nu har vi inget r. Så var kommer r ifrån? Så det här vill vi använda. Men varifrån kommer r? Har ni något förslag? Ja. Ja, precis. Det vi kan göra här är att typen på högerledet ska vara en vektor, veck sr. Om vi nu utvidgar den så vet vi att den är lika med r till s. Alltså en funktion, en helt vanlig Haskell-funktion från r till en skalär. Okej, vad bra. Då har vi löst varifrån r kommer. Och nu kan vi ju till exempel det här uttrycket, m av r är i det här området i alla fall typkorrekt. Men det är en vektor, som vi sa här, det är en vektor som vi behöver kombinera med någon annan vektor för att kunna få en skalär utav den. Så vad har vi för någon kombinator som vi kan använda? Dot. Precis. Dot. Och vad mer kan vi ge den här dot? V. Så nu, det här är kanske fusk på något sätt, för jag liksom visste vad jag skulle komma någon vart, men, och det är kanske inte uppenbart att det blir rätt härifrån. Men den här i alla fall kan vi kontrollera om den blir typkorrekt. Vi kan ladda in den. Eval parse error. Har jag någon kommentar som inte är en kommentar eller något sånt? Jag vet inte vad den klagade på eval för. Vi sätter den lite nedanför än så länge. Variable not in scope eval. Ja, det förstår jag. Varsutan. Är det någon som ser någon slutparentes eller något annat som saknas? Jag kanske ska läsa filmen där också. Ja, jag sätter tillbaka den här, får vi se om det blir. Okej, okay, jag vet inte. Spöken. Nu, jag tog ut den ur kommentaren, jag kommenterade ut den och satte tillbaka den. Nu det funkar igen. Så, i alla fall. Det jag har nu är en funktion då som heter mullmat. Veck. Och som har, ja, precis den typen som var given här. Och då behöver vi kunna applicera den på någonting. Men för att kunna applicera den på någonting så är det bra att ha en matris i vår hand också. Så jag har definierat här ett par testmatriser. Och precis som vi skrev from list förut, så har jag skrivit en funktion from list som tar en rektangulär lista av listor, precis som jag sa där uppe att det man inte vill använda, för att man vill inte kan inte fånga typen så bra. Så det är bra för att bygga listorna i alla fall. Så jag har en testmatris här som vi kan se hur den ser ut. Testmatris 1. Okej, okay, jag skrev en showinstans också någonstans för de här vektorerna, så att den skriver ut dem på någorlunda enkelt sätt. Så det är bara 1, 2, 0, 1, 1, 0. Det är alltså en 2 gånger 3. Och nu ska vi se, min testvektor hade inte riktigt rätt dimension för det, men det kan vi göra så här i alla fall. Matt, mull, veck, test m1 och så en vektor som är from list. Och hur lång ska listan vara för det här ska stämma ihop?
2 lång, ja. Så att kanske 1-1 bara, så vi har någorlunda enkel algebra att testa i huvudet. Vad klagar den på nu? Variable not in scope. Har jag stavat fel någonstans? Mullmattväck, så var det. Mullmattväck. Multiplikation av matris och vektor. Oj. Couldn't match bool with G. Ah, just det. Ja, när jag skrev den här from list så hårdkodade jag den till G här. Men jag behöver faktiskt inte göra det. Nej, sorry, på from list så behöver den inte nödvändigtvis gå till G. Faktum är att den kan gå till lite kanske fult knep, men den kan gå till lite vilken typ av index som helst. Om jag inte fixar antalet element i listan rätt så kommer det att bli fel. Men om jag förenklar den här funktionen en aning. Ska vi se. Läs om. Ah, okej. Okay. Jag måste ha en. Vi kallar den from L då. Den generella versionen. From L. Och from list så återgår vi till G. Oj, oj, oj. In the expression. Couldn't match type into the actual type G. Okej. Okay. Vi nöjer oss då med indexera på int. Så, nu borde det gå att fungera. Okej. Okay. Det ska inte vara för lätt här. Så saken är den att jag har valt att indexera min testmatris som var 2 gånger 3 med bool som 2 indexet och inte en int, och då blir det förstås typ fel här, så att jag kan för hand skriva den här funktionen istället. Det här är faktiskt funktionen const 1, alltså en vektor som i alla dimensioner har värdet 1. Då får jag någonting som har rätt typ för att multiplicera i alla fall, och den har tydligen av någon anledning vill inte skriva ut sig. Vektor real d3. Ja, okej. Okay. Det här är en vektor, så det är en funktion. Om jag vill veta vad den har för värde på position 0 så kan jag applicera den. Jag tror att jag har typ en g här. Nej, okej. Okay. Låt oss inte gräva in oss i detta just nu då. Men jag kan multiplicera den, det är typkorrekt. Jag har klippt bort lite för mycket från min fil så att testexemplen som behöver implementeras också. I alla fall, kärnan är att med hjälp av skalärprodukt här så kan jag definiera en matrisvektormultiplikation som har dimensionskoll i typcheckningen. Och den är en väldigt kort och enkel definition. Alltså skalärprodukten av matrisens radindex R med samma vektor V. Och sen det här är bara en påminnelse det som jag pratade om förra gången, att vi kan se matrisen som en abstrakt syntax för en linjär transformation. Och det här är bara samma typ igen. Så precis samma typ som jag har gett här har jag skrivit upp igen. Men jag har satt parenteser här så att jag bytt namn på indextypen också. Men det man ser alltså, mullmattväck är alltså en multiplikation av en matris med en vektor. Men det kan lika gärna tänkas som en eval-funktion som tar syntax. Syntax till semantik. En linjär transformation. Okej. Okay. Så, nu har vi kommit från skalärprodukten till matrisvektormultiplikationen. Men vi hade också som sista exempel på tavlan förra gången att man kan kombinera och multiplicera. Man kan kombinera linjära transformationer med funktionskomposition. Om vi har H som paras från V till W så kan vi fortsätta och gå vidare till något U med hjälp av, säg, K, och då kan vi göra funktionskomposition av de här två. Och motsvarigheten i matrisvärlden är matris-matris-multiplikation. Alltså att kombinera två matriser. Så då är frågan, vad specificeras den som? Jo, det sa vi också förra föreläsningen. Den här eval ska ta
översätta en matris. Jag kan skriva upp det faktiskt, det rättare så. Eval av en matris som råkar vara en produkt. Jag kan skriva en gånger här, m gånger n. Ska vara lika med eval m gånger eval n. Jag vill alltså implementera en multiplikation. Det här är alltså mull matt multiplikation av två matriser. Och det här ska vara då, så att säga, mull lin, mull LT, mull för linjär transformation. Och vad är multiplikation för linjära transformationer? Jo, det är faktiskt det som är funktionskomposition. Så jag vill alltså översätta en syntaktisk operation som kombinerar tabeller med siffror i till bara vanlig funktionskomposition här. Och det intressanta är då att eval råkar vara matrisvektormultiplikation. Så det är verkligen en det är massa multiplikation överallt. Det är liksom multiplikation, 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 multiplikation. Bara olika typer av multiplikationer. Så att om man, i alla fall det som man vill ska gälla, det är att eval av den här multiplikationen ska vara lika med den andra. Och jag har inte mer än 3 minuter kvar här, och härledningen kanske inte är världens roligaste. Men ungefär så som jag gjorde tidigare, så kan man steg för steg komma fram till, okej, vad har vi för argument? Ja, vi har två matriser. Vad kommer vi att få för svar? Och vi ska också få ut en matris. En matris är en funktion som tar en rad och en kolumn. Och sen måste den multiplicera den första matrisen med någonting. Jo, en kolumn som vi plockar ut ur den andra matrisen. Så egentligen, om vi skippar det här R-et så länge. Så den här multiplikationen av en matris M1 med vektor som är en kolumn ur M2. Det ger oss en vektor. Och sen det sista vi gör är att plocka ut komponent R ur den vektorn. För kom ihåg att den vektorn är faktiskt en funktion. Så vi kan, om vi vill, skriva en extra parentes här för att komma ihåg att det här är en funktion. Så vi har alltså tagit oss från skalär, alltså multiplikation av reella tal eller någon slags skalärtyp. Sen till skalärprodukten, dot. Och sen till matrisvektormultiplikation. Och sen slutligen då matrismultiplikation. Och syftet med det är att vi vill koda upp funktionskomposition för linjära transformationer på syntaxsidan. Så att vi kan räkna med, på det sättet, rationalisera varför är det så mycket fokus på matriser överallt i linjära algebra. Och för att det är syntaxen för de linjära transformationerna som egentligen är ämnet. Men den syntaxens operationer är det som man de facto, när man numeriskt beräknar med dem, så är det den matrisen som man jobbar med. Så, paus. Okej, dags för andra halvan. Jag kommer att ladda upp den här koden också så att ni kan titta på efterhand. Men nu tänkte jag gå in på ett exempel, eller en sekvens med 3 exempel egentligen, om en användning av matriser som är kanske inte den standardlinjära algebraanvändningen, utan lite annan variant. Det betyder att jag kommer antagligen att behöva lite plats även på den här sidan. Så nu så tänker jag använda matriser för att representera stegfunktioner. För att man har något slags system som kan finnas ett antal olika tillstånd. Man kan tänka sig knapparna på en hiss eller något liknande, eller olika tillstånd i någon slags process som man ska gå igenom. Att man kan först göra X och sen kan man göra Y, och sen när man gjort det kan man göra Z och sånt. Och nu bara ett abstrakt system som har följande struktur: 2, 5, 4, 6. Det har en graf här som ska representera tillåtna transitioner i det här systemet.
Så det här är ett deterministiskt system, att befinner man sig i en viss punkt så måste man i nästa steg flytta sig vidare enligt pilens riktning. Så att det finns inga val, utan när man är i nollan så måste man gå till ettan, när man är i tvåan måste man gå till femman, och här måste man gå runt tydligen i en liten cirkel och sånt. Och det är väldigt vanligt att ha system beskrivna på det sättet, som sagt. Klassiska exempel brukar ha saker som sådana här slot machines, det är så man lägger in en slant och sen kan man välja någonting och så kommer det ut någonting andra änden. Nu vill jag försöka beskriva ett sånt här system med lite vektoralgebra. Så att jag vill se funktionen först och främst, det finns en funktion som jag kallar för next. Så next, jag hade den här typen g förut, som är då typen värden mellan 0 och 6. Så är det de här sex olika, eller sju olika tillstånden. Så next av 0 här är lika med 1. Och så vidare. Så det här är en grafisk illustration av funktionen next. Om jag är i 0 hamnar jag i 1, är jag i 1 hamnar jag i 3, är jag i 2 hamnar jag i 5 och så vidare. Så det är en funktion från g till g. Nu kan man också tänka sig att vi vill representera kanske flera tillstånd samtidigt. Och då tänker jag mig att vi ser att från början så befinner vi oss, vi kanske har ett visst antal tokens eller ett visst mängd vatten eller pengar eller liknande i varje nod. Så vi kan beskriva med en vektor V som är då är en av typen vektor reella tal g, vilket är då typmässigt då g till r. Vi har en vektor som beskriver hur vissa resurser är fördelade över den här grafen. Vi kan tänka oss som pengar. Vi har kanske 100 kronor som har satsat på den här noden och lite olika sådana pengar. Och sen varje gång man gör next så flyttar sig dessa resurser enligt pilens riktning. Så att om vi har 100 där i första steget så blir det 0 kvar där och så blir det 100 här istället. Och så vidare. Så det är någon slags flöde av resurser i ett system. Och en vektor kan du beskriva ett nutillstånd. Så det kanske är systemtillstånd. Viss tidpunkt. Och next är då att ta sig till en tid steg framåt. Så någon slags diskret tid finns det i bakgrunden. Så om vi nu ska se det som ett vektorrum, då är frågan vad är basvektorerna? Ja, och det är ju de här tråkiga då att det finns en etta här och noll överallt annat. Det är första liksom basvektorn E0 är funktionen g till 0 är lika med g ungefär. Jag kommer att använda lika med här som är resultat i 0 och 1 istället för bool, bara för att få bort att notation på tavlan. I allmänt sett är vektorn som kollar om i är lika med g. Och så vidare, vilket betyder att jag har representationen av en viss vektor som vanligt då v är en summa av en skalning av ett antal di och ett antal ei. Så om det är 100 kronor i ett tillstånd 0 och så vidare, lite olika pengar på olika ställen, så är det en summa av de här. Så jag vill börja med så V-exempel, vi kallar det W kanske, skulle kunna vara scale 100 E0 plus scale 50 E5. Det är ett möjligt tillstånd där det finns 0 kronor överallt utom i de två noderna. Och så är man intresserad av att se vad evolutionen av detta system blir. Det här plusset är då vektoraddition. Vilket i det här fallet det bara är plus på funktioner. Så punktvis addition av de nedre delarna. Okej, så om man har en sån naturlig, en sån linjär transformation som ska beskriva next, då kan vi försöka skriva upp
matrisrepresentationer av den. Så matrisrepresentationen av next, så jag kallar den för n här. Det ska alltså vara en stor rackarns matris. 7 gånger 7. Och vad ska finnas i den? Jo, det ska få finnas vad next gör på E0 som första kolumnen, vad next gör på E1 som andra kolumnen och så vidare. Låt oss se om vi kan skriva upp vad next-funktionen gör på E0. Så vi har alltså här, jag kommer att göra ett utnät medan ni funderar lite grann. Vi ser 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag började lite för gles så det blev rätt trångt i botten. Så kanske får göra så här, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så nu blir gles åt andra hållet istället. Hur som helst, precisionen är inte uppenbar här. Så första kolumnen här, då ska jag fylla i siffror som motsvarar vad som händer om vi tar vektorn som bara består av E0, alltså scale 1 E0 och inget annat. Vad ska jag fylla i då? Vi ser varandra på positioner också med tiden. Måste man ha ett förslag? Var kommer alla mina pengar att hamna om jag går ett steg från framåt och jag har alla mina pengar på nollan först? De hamnar i ettan, va? Och frågan, hur representeras ettan? Jo, det är noll här, det är ett här, det är noll här, noll här, noll här, noll här, noll här. Noll här. Så det är en linjär kombination av alla andra som är en väldigt tråkig linjär kombination. Det är bara en enda term. Det är en etta på ett ställe. Och här efter kommer jag inte skriva ut nollorna utan bara ettorna. Okej, vad tar ettan vägen? Var ska jag fylla i en etta i kolumn 1? Vilken rad ska jag fylla i etta? 3. Ja, ettan går 3. Så i ett raden ska jag fylla en etta där. Och nu är default där, allting är noll. Utom där jag fyller i en etta. Okej, nästa kolumn. Vad ska fyllas i kolumn nummer 2? På vilken rad? Ja. Se på rad 5. Rad 3, eller kolumn 3, sorry. Ja, så faller det oss. Ja, 6. Precis. På 4. Då pekar den på 6:an. Så att 3 och 6, båda 2 har en etta här nere. 5:an pekar på 4:an och 6:an slutligen pekar på 5:an. Så en stor tråkig matris med massor av nollor. Antagligen är det bättre att representera den med en gles matrisrepresentation i datorimplementation än en tät matrisrepresentation. En gles matris är någonting med väldigt mycket nollor. Och i sådana fall så kan det vara effektivt att representera till exempel som ett par av koordinat och siffra. Där koordinaterna i det här fallet i sin tur är ett par av rad och kolumn. Så rad, kolumn, siffra, sådana trippar. Då blir det i alla fall bara 6 sådana siffror som behöver lagras. Och inte 7 gånger 7. Eller 7 sådana siffror. Okej. Okay. Någonting som man kan läsa ut i den här matrisen. Det är att vissa rader är enbart nollor. Vilka rader är det? Ja, precis. Så rad 0 och rad 2, de är lite speciella. Och vad betyder det i grafen? Jo, det betyder att inget kommer till dem. De är liksom bara startpunkter för de här finarna. Det finns ingenting som kommer dit. Så att så fort vi har applicerat den här matrisen på en vektor så kommer vi att nolla ut allting i position 0 och 2. Så hade vi några resurser där så kommer de inte att hamna där i alla fall. Så om vi tar matrisen och applicerar den så nollar vi ut 2 rader. Här har vi då ett ställe där det finns 2 ettor.
på den raden. Det betyder att det kommer liksom på något sätt att kunna ackumuleras resurser där. Om det finns lite pengar satsade på 3 och 4 så hamnar båda dem på 6. Okej, så vi tar bara det här exemplet bara för att vara konkreta. Var hamnar resurserna efter ett steg? En markering här uppe. Så vi först så har vi 100 här och 50 här. Vad händer efter att vi gått ett steg framåt? De där 50 hamnar ju här då. Och de där 100 har hamnat här uppe. Går vi ett steg till, då har vi handringen hamnat här borta. Och 50-lappen har hamnat här. Och sen fortsätter de måla på att jaga varandra. De här två flyttar så, så, så. Och så går de runt i en liten loop här. Okej, så det är en illustration av ett deterministiskt system. Och som ni noterar, om jag vill beräkna vad som händer efter ett visst antal steg, så kan jag beräkna det genom att multiplicera den matrisen med sig själv ett visst antal gånger och sen applicera det på en vektor. Så om jag tar den här matrisen n, och den heter inte n0 faktiskt, utan den heter n. Så n upphöjt till lilla n kanske då, betyder det är en transitionsmatris som tar oss exakt en lilla n steg i det här systemet. Så det kan ju vara intressanta egenskaper man kan undersöka som matrisen. Så det här var typiskt enkelt att starta på, för det är enkelt att beskriva. Men deterministiska system är lite tråkiga. Så då vill man ofta ta steget till icke-deterministiska system. Deterministiska är ju förutbestämt. Vi vet exakt vad som händer. Nu vill jag hitta grafen för nästa. Där. Nu så har jag till, nej, inte den blåa eller den andra, vi tar den rödaktig. Så jag utökar systemet. Jag säger att inte nog med att man kan gå från 0 till 1, man kan också gå från 0 till 2. Vi ser. Och man kan gå inte bara till 6 från 4, utan också till 1. Man kan också gå från 2 till 4. Vi ser 2 till 5 är kvar, 5 till 4. Resten är egentligen samma. Ja. Okej, så nu det jag menar är att nu har jag gjort om grafen och fått en graf med fler pilar. Jag bara ritade dem rött för att kunna hålla isär på vad som var det gamla och vad som var det nya. Och nu betyder det att den här funktionen next behöver ändra typ. Så att vi kan kalla den för en next prim kanske. Det kan inte längre vara en funktion från G till G. För som ni noterar här så har den funktionen inte riktigt bestämt sig. Ska den gå till 1 eller ska den gå till 2 från 0? Och det finns olika sätt att göra det. Om vi pratar Haskell så kanske vi kan säga att det går från G till en lista av G. Så vad som händer då är att vi får 0, 1 eller flera alternativ i varje punkt vart vi ska ta vägen. Vi kan fortfarande representera övergångsmatrisen med en matris. Men vi behöver fylla på med lite ettor. Så om ni hjälper mig här och föreslår vad jag ska fylla i ettor ifall jag vill göra matrisen så att man kan ta ett steg med den här nya, next prim istället. Så vi kanske nu kommer till en prim. Jag tror så bra tillpunkt att ta en bild av talman. Jag har inte tänkt sudda ut den så. Innan tillstånd. Så vad behöver ändras i den här matrisen för att jag ska ta med dessa nya transitioner? Är det någon som kan dirigera mig till rätt rutor?
klar? Ja. Något kulm ska vara mittat på andra raden. Rad 2 minuter. Ja, då behöver vi sudda ut en nolla. Men det är ju smidigt att de flesta cellerna inte skriver ut några nollor. Så det blir inte så mycket suddande. Sen andra kulmen mittat på rad 2. Så den, vi ska säga, andra kolumnen, kolumn nummer 2 menar du, eller? Ja. Så kolumn nummer 2 ska ha en etta på rad 4. Ja. Den går till 4. Ja, tänker jag. Alltså, man kan tänka sig, okej, vad gör den x-funktionen med, med basvektor e2? Jo, den ger en linjär kombination av e4 och e5. Så både den scale 1 e4 plus scale 1 e5. Så att den här har en etta där också då. Tvåan går till 4 och 5. Ja, något mer som ändras? Kolumn nummer 4 borde ändras, va? För det är en extra pil där. Kolumn nummer 4 går nu också till rad 1. Och sen för att det ska bli en illustration av något mer också, så har jag valt att faktiskt inte bara lägga till pilar utan också dra bort. Så låt oss illustrera det genom att ta bort den här. Och det betyder att det finns inte längre någonting som går från 6 till 5. Vilket betyder att i kolumn 6 så ska jag ta bort den här stackars lilla ettan. Okej. Okay. Nu är det frågan då. Finns det några rader med bara nollor? Ja, den här är fortfarande av bara nollor, men den här är inte längre en rad med bara nollor. Men det är fortfarande så att om vi börjar i nollan så kommer vi definitivt att gå därifrån. Det finns ingen som kommer in till nollan. Sen finns det något speciellt med kolumn 6. Så kolumn 6 har bara nollor i kolumn här istället. Om man tittar på pilarna så är det transymmetriskt här. Nollan, den har inget som kommer in till sig. Och därför finns det ingen, det finns bara nollor i den raden. Medan det finns ingenting som kommer ut från sexan. Och därför finns det bara nollor i den kolumnen. Och det betyder, om man tänker i termer av pengar som flyttar runt, är att om någonting hamnar i sexan så bara whoops, borta. Det är liksom, det läcker det här systemet. Det kanske finns utanför, i ett större beskrivning finns det något annat. De kanske betalar ut pengar till en användare och sen har han dem i handen, men liksom någonting försvinner ur systemtillståndet i alla fall. Okej. Det som är trevligt med den här är att vi fortfarande kan använda samma matris eller samma matrismultiplikation för att räkna ut vad som händer efter 1, 2, 3, 4, 5 steg. Och i det här fallet, så eftersom det finns lite mer ettor, så blir det inte lika fullt så tråkigt som den andra, utan det händer lite mer saker. Vi får till exempel alltså, om vi börjar från de här två så summerar vi upp någonting dit som kommer in och så vidare. Vi får liksom ett flöde av tillstånd. Men modellen har tänkt att föreställa, det är ett icke-deterministiskt system. Så att det finns två pilar betyder att vi kommer antingen dit eller vi kommer dit. Vi vet inte riktigt vilket. Alltså, vi kastar en pil mot piltavlan, vi vet inte riktigt om vi träffar precis i mitt i prick eller nästan mitt i prick. Men vi vet att det är väldigt bra att kasta bil, så det kommer att komma igång av dem på i alla fall. Så att det är det som det här är tänkt att modellera. Så även här då så kan det vara intressant att undersöka egenskaper hos en prim uppe till en. Och se vad händer efter många iterationer. Och nu kanske man tycker att det är ganska tungt att verkligen beräkna den här en prim uppe till en. Alltså för stora n. Men det är inte så illa i meningen att om man säger att vi vill ta n prim upp till 1024, då kan vi kvadrera den upprepade gånger.
vi tar en gånger sig själv och sen tar vi resultatet gånger sig själv och sen resultatet gånger sig själv. Så det är liksom 2, 4, 8, 16, 22. Så det kan väldigt, i ganska få steg på en hög potens och räkna ut transitionsmatrisen. Hur man direkt kommer från tillstånd 0 till tillstånd 1024. Med hjälp av det. Efter att man har gjort de beräkningar som är en matrismultiplikation som behövs för att ta sig bra långt in i framtiden. Okej. Den tredje uppgraderingen av den här idén är att gå till probabilistiska system. Och icke-deterministiska är på något sätt ungefär som probabilistiska. Men då, det man gör nu är att man lägger sannolikheter på alla pilar. Så att, jag ska ha ett exempel här. Och då är det, bibelkåret är att sannolikheterna ska vara... Man ska komma någon vart från varje nod. Så att om vi tänker oss att här har man ett val på att komma till ettan eller tvåan. Och det finns då en sannolikhet här 0,4 och här 0,6. Så vi delar liksom upp värden i att det är lite vanligare att man går den här vägen än att man går den vägen. Och här kan man ju också tänka sig att det finns väldigt många tekniska system där man kan göra uppskattningar av risker och sannolikheter och sånt. Cesar Ionesco och Nicola Botta, som jag har jobbat mycket med de senaste åren, använder en del av de här metoderna för klimateffektforskning och ser vad kommer att hända om man tar olika greenhouse gas emission policies och såna här saker. I alla fall, om vi nu fyller i 2 till 4 0,7, då måste den här bli 0,3. För det vill säga att de här två pilarna går från samma tillstånd, så bestämmer vi en av dem som bestäms den andra. Här finns det bara en väg ut, så här måste det bli ett om det ska vara en sannolikhetsmatris, överföringsmatris. Och här kan vi se att det är 0,5. Här måste det vara ett, här måste det vara ett. Och vad händer här då? Och faktum är att det systemet som vi hade nyss, det icke-deterministiska systemet, där det kan hända att man inte kommer någon vart från sexan överhuvudtaget. Det är inte en tillåtet matris för det probabilistiska systemet. Det måste alltid finnas en summa av sannolikheterna för alla utgående pilar till 1. Så där måste man då välja. Antingen hittar man på ett tillstånd 7, som är på något sätt out of the loop, som är ett liksom separat tillstånd som man vill hålla reda på att den har liksom gått ut. Eller så gör man en pil tillbaka och sätter den sannolikheten till 1, så att man fastnar där. Man bara försvinner inte ur systemet, utan man bara lopar runt där i all evighet. Okej, låt oss se om vi kan spåra vad effekterna av de här annotationerna blir i vårt diagram. Vad ska vi sätta siffror för att vi ska kunna representera den sannolikhetsfördelningen? Så först ungefär kan vi säga att överallt där det fanns en etta förut måste vi sätta en annan, eller måste vi kanske sätta en annan siffra. Och då är det viktigt att tänka sig, okej, vad är det liksom, är det rader som ska summera till ett, eller kolumner, eller matrisen, vad är det som ska bli ett egentligen? Och då kan man ju se, vi tar exemplet först där från nollan. Nollan kan gå till 1 eller 2, det är de här två ettorna. Så istället för att ha en etta där och en etta här, så har vi alltså 0,4 och 0,6 istället. Så då ser vi att varje kolumn ska alltså summera till 1. Och det som interpretationen här är att varje kolumn innebär ett, på något sätt ett vägt medelvärde av de basvektorerna vi har. Så vi måste alltid hamna någonstans, men det kan vara lite olika sannolikheter på de olika. Det kan också ses som den, vad heter det, conditional probability. Vad är conditional probability på svenska? Alltså villkorad sannolikhet. Alltså sannolikheten, givet att man är tillstånd 0, sannolikheten att man kommer till ett visst tillstånd efteråt.
Så för ettan, där finns det bara en pil, så det är fortfarande en etta. För tvåan där nere så finns det två möjligheter, så de två ettorna byts ut. Vi kommer till fyra med sannolikhet 0,7, den andra med sannolikhet 0,3. Men det finns bara en etta, så ändras det inte. Här finns det två ettor, så tillstånd fyra är 50-50. Femman är inget val, och sexan så var vi tvungna att göra en justering då, för att annars får vi inte summan till ett. Så i sexan har vi bestämt oss att den går tillbaka till tillstånd sex med sannolikhet 1. 100% sannolikhet. Så det som man då får, om man på samma sätt itererar den här, är ju då en sannolikhetsfördelning som väger ihop alla dessa transitioner med olika sannolikheter. Och då blir det ju kanske lite mer realistiskt och mer användbart också. För här är det inte, jag menar, i det första systemet så känns det som att det är lättare att simulera det. Det är bara att gå några steg med den här next-funktionen så vet man var man hamnar. För det är så deterministiskt alltihopa. Men nu när vi börjar komma till sannolikhetsfördelningar och gränsvärden och sånt, då är det inte alls lika uppenbart. Och här kommer man faktiskt till det stadiet när det kan vara för att använda linjära algebra operationer, att kanske hitta egenvektorer och egenvärden och sånt för den här matrisen, för att på ett enklare sätt karaktärisera de tillstånd som kommer att liksom, i det långa loppet dominera. Jag har inte gjort den analysen på den här matrisen, men man kanske, eftersom den är så pass liten så kan man ju se vissa saker i alla fall. Men sexan verkar vara ett ställe där saker kommer att ackumuleras eftersom den går tillbaka till sig själv. Men det är nyttigt att skriva in de här i en liten, ja, man kan ta MATLAB eller det här skulle vara som helst, och så bara se, upphöja den till några högre siffror och se vad hamnar det. Vilka siffror i matrisen ackumuleras och var blir det fortfarande en viss noll? Var går det neråt? Okej, så det här var då tre exempel på matriser som representerar transitioner i ett system. Antingen ett första steget var att vara här i korrekt här, så var det förut deterministiskt, sen var det icke deterministiskt, sen var det då Och det finns förstås väldigt matematik och mycket matematik och sånt med Markov-processer och olika typer av matrisöverföringar och överföringsfunktioner för att räkna ut vad som händer på sikt i system med osäkerheter. Okej. Så att nu tror jag faktiskt att matrisexemplen är klara. Det beror på. Jo, just det. Det jag ska säga då är att vi behöver inte göra mer här och nu idag, men vi har en föreläsning kvar. Och den föreläsningen är lite grann av ett sådant här önsketillfälle. Så att om ni vill att ett visst sak ska repeteras från någonstans i kursen, eller tas mer av Laplace, eller mer av algebrauppgifter, eller jag ska räkna tentuppgifter på tavlan eller whatever, så är det lite grann öppet för önskemål. Gärna ganska snart, så att jag inte måste liksom hitta på sakerna minuten innan föreläsning, men säg inom 24 timmar eller så. Alltså om ni har speciella önskemål på vad ni tycker vi borde gå igenom, för att jag kan ju prata mer om Laplace, jag kan prata mer om de flesta andra delar också, men lite grann valet är ert där, att om ni vill rösta med fötterna, eller rösta med att skicka in en mail eller prata med assistenten eller mig på någon paus eller så, så får ni gärna föreslå. För att det är lite olika år vad folk tycker det är. Känns som att man helst vill veta mer om. Och får jag inte in några speciella önskemål så tar jag nog lite mer Laplace. Och slutar tidigt. Det är också en attraktiv. Men det är som sagt det sista föreläsningstillfället, så det är kanske bra att utnyttja båda timmarna. Jag är till hands. Okej.